att de på sig. Och då dog han sista. Det är alla! Och då var dog den andra av? En arrow va? Eller nej, han hade en arrow i sig i alla fall. Det var inte jag som gjorde det. Men här är en död kille. Ja, han dog av granaten som han den här killen tappade. Han blödde ihjäl. Ja, det var det finaste.